depåbarn som var oppvekst i bensinbruk. Jeg stod der på kvalifiseringsvekken med mål, tittet på alle tider som kom der og tenkte, hvor kan jeg gå liksom? Det var ikke så fort, ikke så fort. Det var kom, kom. Sista sträckan i Frankrike när vi startade på Borgå kom i mål där nu så avgör vi junior-VM-titel och det var ganska nervöst att ta oss igenom den sista deletappen då. Det lunde som han visar till sin unge ålder, nu är han 23 år, så är det ganska imponerande.